I den här uppgiften så får jag veta det att 16 multiplicerat med 40 är 640. Och i A så ska jag tala om vad 17 multiplicerat med 40 är. Och multiplikation är ingenting annat än en upprepad addition. Så här så har jag 17 multiplicerat med 40. Det betyder att jag har 40 plus 40 plus 40 plus 40 17 gånger. Och om jag vet det att 40 plus 40 plus 40 16 gånger är lika med 640. Så då kan jag skriva att jag har 16 multiplicerat med 40. Sen ska jag lägga till den 17:e gången, så det blir plus 40 igen. Och 16 multiplicerat med 40, det vet jag är 640. Och så sen lägger jag till den 17:e, 40. Och det här då blir 680. Och det kan jag kontrollera på miniräknaren om jag vill. I B så har jag 16 multiplicerat med 41. Och 16 multiplicerat med 41 kan jag skriva om som 16 multiplicerat med 40. Och vad jag har gjort här då, det är att jag har talet 40. 1 och jag ska ta 41 plus 41 plus 41 plus 41 plus 41 16 gånger. Men om jag istället tar 40 plus 40 plus 40 plus 40 16 gånger, då har jag varje gång jag har tagit där 40 tagit en etta för lite. Och jag har gjort det felet 16 gånger. Så det jag måste göra här är att jag måste lägga till 16. Och då har jag 16 multiplicerat med 40 är 640. Sedan så lägger jag till 16. Och då får jag 656. Och det är svaret i B. Sedan då i C-uppgiften 40 gånger multiplicerat med 15. Det första jag gör är att jag byter ordning på talen. Så 40 multiplicerat med 15 är ju detsamma som att skriva 15 multiplicerat med 40. Och jag vet att 16 multiplicerat med 40 är 640. Så jag har 640. Vi ska se. Vi skriver så här. Jag vet att 16 multiplicerat med 40 är lika med det där. Men 16 multiplicerat med 40, det är ju en gång för mycket. Här står det ju 15 multiplicerat med 40. Så om jag vet det resultatet så drar jag bort 40 för att veta vad 15 multiplicerat med 40 är. Så 16 multiplicerat med 40 är 640. Sedan skulle jag dra bort 40 så resultatet blir 600. Och om jag vill så kan jag ju slå det här på miniräknaren. Bara för att kontrollera att jag har tänkt rätt. Och jag får det till 600. Så.